att göra idag då? Det är för tidigt för att köpa glas. Ja, jag ska visa någonting som jag hittade i farmors hus på vinden. Vadå? Jag går och hämtar det. En gammal bok. Det är ett herbarium. Boken är full av blomskelett. När farmor var liten plockade hon blommor, pressade dem och klippte fast dem på papper. Galta palustris, 1960. Inte konstigt att växterna är bruna. Det är mer än 50 år sedan. Ska vi pressa nya? Kan vi väl. Var ska vi börja? Det är inte så många blommor som blommar ännu. Jag vet. Vi åker till Storholmen. Där finns det vitsippor. Ja, bra idé. Okej, jag får in herbariet först. Vad ska ni göra idag? Vi ska till Storholmen och plocka vitsippor. Sen ska vi pressa dem och klistra in dem i en bok. Men då kommer vi med. Ja, vi cyklar dit. Men jag måste hämta cykeln först. Ska vi träffas här om en timme? Okej. Okay. Jag tror inte jag och Jennifer kommer med. Men här får man ju inte plocka blommor. Mhm, typiskt alltså. Ska vi få ta blommorna istället? Bra idé, jag kan fram med. Det har jag också. Är det inte Kim och Henrik som springer där? Jag undrar vad det gör. Det är säkert något bus på gång. Som vanligt. Har du sett vad jag har? Snyggt! Vad har du köpt det? Jag fick det av min moster. Får jag prova? Jo. Tur att du hittade. Titta, ett kroppbo! Ett rastbo! Akta dig så du inte ramlar ner. Nej, nej, det är lugnt. Rör inte äggen, då vågar fågelmamman inte sköta dem. Nej, nej, jag ska bara ta en bild. Titta vad måsen gjorde! Thank you.
Stackars björk, vem har rivit näver av dig? Krya på dig, jag måste gå nu. Ida, visa ditt armband åt Vilma och Julia. Jag har tappat det. Vi hjälper dig att leta. Vi kan väl också hjälpa till att leta. Vad får vi? Vi är upp, Ida. Du kan ju ha tappat armbandet var som helst. Ida! Ida! Är det här ditt armband? Men hur? Men varför? Åh, tack. Vad gör ni här? Ni skulle ju inte alls komma med. Men vi har varit här hela tiden. Här är bevisen. Men åh.